finns mycket att vara tacksam för. Gud är en trofast Gud. Så vi står upp tillsammans och så prisar vi Herren för hans trofasthet. För det han säger, det är sant. Det han säger, det ändras aldrig. Och det Gud har lovat, det håller han. Vare sig det händer idag eller imorgon eller några år från nu. Vi prisar honom tillsammans för att hans godhet är för evigt. Hans nåd är för evigt. Och hans löften, han sviker dem aldrig. Din omsorg är väsentlig.
brukar vara ett så krångligt ord, för att när jag blir stressad och nervös så kan inte jag prata riktigt ordentligt. Men oklanderligt, så heter det i alla fall. Vi ska prata om vad innebär det att leva oklanderligt? Och fanns det några i Bibeln som levde så? Och hur påverkar det dem och människor runt omkring dem? Och kan man se det här med att vara oklanderlig på världens eller på Guds vis? Finns det en skillnad där? Och behöver vi Gud för att klara av att leva så här? Och hur kan mitt sätt att leva, hur kan min attityd påverka andra? Och Guds tanke med oklanderlighet. Det är lite de här topics vi ska ha idag. Och jag säger inte att den här predikan är till för att visa det här kan jag, eller jag vet precis hur det här fungerar, för det kan jag inte. Och det är inte för att jag är jättebra, eller för att jag är så fruktansvärt oklanderlig. Det är det jag inte heller. Utan jag tror det är någonting Gud vill lära mig och kanske vill lära er idag. Så vad innebär det att vara oklanderlig? Är det någon som kan ha en aning vad jag vill mena med det ordet? Ingen? Vad bra, då måste jag förklara det för er. Det innebär att man lever på ett sätt där ingen kan anklaga dig för någonting. Förstår du? Ingenting. Du har aldrig gjort något fel. Ja. Till exempel, det kan vara att man följer Guds ord, Guds 10 budord, eller bara följer hans ord. Då kan man säga att gör man det till 100%, då är man ganska oklanderlig. Är det någon som lever så? Upp med en hand. Ingen? Okej. Känner ni någon som lever så? Kan jag ta upp en hand? Nästan där borta, nästan. Nej, det tror jag inte det är någon som har gjort, eller någon som lever så. Föreställ dig att du har en chef, eller en kompis, eller en vän, eller någon relation eller någonting, och den personen gjorde någonting orätt mot dig. Vad gjorde du? Hur reagerade du på det? Snackade du skit om den personen? Krävde du ner det, men ditt hjärta var ändå hårt? Har någon gjort så någon gång? Ni behöver inte räcka upp någon hand. Ingen vågar nicka ens. Jag tar det som ett ja. Det finns ett sätt i världen då vi tänker så här: jag har massa rättigheter. Och ingen får kränka dem, och ingen får säga till mig vad jag ska göra eller vem jag är, utan jag har massa rättigheter som människa. Och om det är någon som går över den, eller om jag köper en produkt som är fel, oj, jag har all rättighet, jag har konsumenträtt, jag har advokater, jag har allting. Och då är vi bara i Sverige. Jag tänkte då i Amerika, där stämmer man alla för allting, för de har massa rättigheter och massa regler. Så tänker världen. Men det finns ett annat sätt att tänka. Vad säger Bibeln? Fanns det någon i Bibeln som levde på ett oklanderligt sätt? Och hur påverkade det dem runt omkring? För er som vill slå upp i Bibeln så ska vi slå upp Daniel 1. Och under tiden så kan jag berätta om den här Daniel. Det var så här att det var en man som hette Daniel. Och han var ganska ung när en kung kom och belägrade Jerusalem och kidnappade, kan man säga, massa unga män. Och sa att ni ska tjäna i mitt hov. Och ni får liksom 3 års utbildning och massa sånt. Och sen ska ni bara få tjäna under mig. Hur många hade redan där varit lite så här: ja, jag är inte riktigt sugen på det här, eller nu kränker du min rättighet. Jag tror ganska många av oss hade varit just i det läget. Men inte Daniel. Han hade en annan attityd. Daniel 1, 8-9. Men för Daniel var det angeläget att inte orena sig med kungens mat eller med vinet som han drack. Detta var då alltså den första, kan man säga, konflikt som Daniel stötte ihop med. De skulle äta ett visst typ av kött och dricka vin, och det ville inte Daniel för att det stred emot hans tro. Det stred emot vad Guds ord sa. Och då sa han bad första hovmarskalken att de inte skulle tvingas orena sig. Och Gud lät Daniel finna nåd och barmhärtighet inför första hovmarskalken. Och hoppar vi till vers 14 så ser vi vad som händer. Han lyssnade till deras begäran och gjorde ett försök med dem i 10 dagar. Och efter de 10 dagarna visade de sig vara vackrare att se på och mer välnärda än de unga män som inte hade ätit kungens mat.
hur hade detta sett ut i världen idag? Om detta hade hänt liksom idag. Då tror jag inte så många hade haft som sagt en väldigt bra attityd för att de dels var krigsfångar och blivit kränkta på det sättet. De hade sagt, nej, du har kränkt mig och du har kidnappat mig och sen ska jag dessutom äta mat som inte jag vill. Hur vågar du? Så hade väl de flesta reagerat idag. Men inte Daniel. Han var ödmjuk. Han följde vad Guds ord sa först, men han hade ändå respekt för den som var över honom. Lite senare i den här boken så kommer han att hamna i en leogrupp. Det var så här att det var ett par män som inte tyckte om honom särskilt mycket, Daniel då. Och kom på en regel som sa att den som tillber någon annan utom kungen kommer hamna i leogruppen. Men Daniel hade liksom en prioritet. Han bara, Gud först, sen kungen. Vi har ändå respekt för kungen. Men han beslöt sig, jag ska fortsätta be till Gud. Och det var nog självklart, de här kom ju på honom och kastade honom i leogruppen. Men där så tack och lov kom det ett par änglar och stängde liksom munnen på de här lejonen. Och han blev inte uppäten, tack och lov, för det var en väldigt sorglig berättelse då. Och då kan vi bläddra fram till kapitel 6 om ni vill följa med i Bibeln. Och se hur kungen reagerade på det här. Och hur Daniel reagerade på detta. Daniel 6, vers 19-22. På morgonen, när det blev ljust, steg kungen upp och skyndade till lejongropen. Det var så att kungen tyckte väldigt mycket om Daniel och gjorde verkligen allting för att han inte skulle hamna i lejongropen. Men han hamnade där ändå. När han kom i närheten av gropen ropade han på Daniel med ängslig röst. Han sa, Daniel, du är den levande Gudens tjänare. Har din Gud, som du så oavbrutet dyrkat, kunnat rädda dig ur lejongropen? Och då svarade Daniel kungen, ditt dumhuvud, hur kunde du slänga ner mig här? Nej, det gjorde han inte. Han svarade, må kungen leva för evigt. Min Gud har sänt sin ängel och stängt till lejonens gap så att de inte skadat mig. För jag är utan skuld inför honom och har inte heller förbrutit mig mot dig, å konung. Tala om ödmjukhet. Liksom precis blivit liksom slängt till döden. Men när han väl fick komma därifrån, han svarar inte med en kaxig attityd. Han svarar med, var hälsad, å konung. Daniel satte sig liksom aldrig över. Någonsin. Det finns en till i Bibeln jag vill nämna. Hon heter Ester. Det är en ung kvinna som blev bortförd tillsammans med en massa andra kvinnor. För det var så här att kungen på den tiden, han hade blivit lite trött på sin fru kan man säga och skickat iväg henne. Hoppas det inte händer mig. Och då hade han sagt, samla in alla orörda kvinnor, alltså alla kvinnor som inte haft någon man innan. Och så ska jag liksom ha någon slags idol, liksom. Vem är snyggaste frun? Henne tar jag i princip. Då blev då Ester. Hon blev då den som var drottning. Det står så här att alla som såg Ester tyckte om henne. Och då gällde antagligen kungen också för att han gjorde henne till drottning. Och gick det tid. Och sen så efter ett tag så kom det en lag. Det var någon man som hette Haman som inte tyckte om judar. Och han ville utrota dem. Så han såg till att det blev en lag som kunde utrota dem helt. Och det var så här att Ester, hon var också judinna. Och hon beslöt sig då helt enkelt för att fasta och sedan gå till kungen som inte hade sett henne på evigheter. Och det var inte bara att man liksom, jag vet inte, det är inte så lätt att få tag på kungen idag heller i Sverige om man tar så, men det var nästan ännu värre då. För att om du gick till kungen okallad så kunde du bli straffad med döden, oavsett vem du var. Ni kvinnor, tänk om er man hade sagt, ni får inte träffa mig på typ en vecka för jag typ kan döda er, liksom. Om ni kommer. Jag menar, hur många hade haft, liksom blivit lite aggressiva då? Ganska många tror jag. Men Ester, hon respekterade denna lag och hon respekterade också Gud. Hon behövde ödmjuka sig inför honom i 3 dagar och fasta. Och sen gick hon till kungen. Och då sa hon, om det behagar kungen,
när hon väl fick komma till honom, han tillät henne: om du behagar kungen, så må konungen tillsammans med Haman, den som ville döda judarna då, idag komma till en festmåltid som jag har anordnat för honom. Istället för att typ, kungen, vi kommer alla dö, och sånt där. Utan hon kom lugnt, stadigt, med respekt. Den absolut sista jag ska nämna är Josef. Josef, vi tar den snabbt, blev såld till Egypten av sina bröder. Väldigt trevligt. Och det står om honom i första Mosebok 39, om ni vill vara med och läsa. Och det står så här att Herren var med Josef och allt lyckades för honom. Ty allt han gjorde lät Herren lyckas väl. Josef fann nåd inför Potifars ögon och fick betjäna honom. Potifar satte honom över hela sitt hus, och allt han ägde lämnade han åt Josef att sköta om. I vers 6 står det: och han, Potifar då, lämnade allt i Josefs vård, och sedan han hade fått honom till sin hjälp bekymrade han sig inte om något annat än maten han åt för. Förstår du vilket tillit han gav till Josef? Och det var inte så att Josef kom in där som någon slags mellanchef. Bara, nu ska jag ta över här liksom. Utan han var en slav. Slav, lägst av alla. Folk kunde gå och spotta på honom, det skulle inte ha någon betydelse. Men han gjorde det han kunde. Det lilla han gjorde han väl. Och han hade ett hjärta också som inte ens ville döma de bröder han fick träffa sen. Han sa liksom inte, nu ska jag hämnas på er, utan han hade alltid ett ödmjukt hjärta. Och han var, kan man säga, oklanderlig. För även när han senare då hade jobbat ett tag, så var det så att Potifars fru, hon tyckte att Josef, han var riktigt attraktiv liksom. Så han ville att hon skulle mysa lite med honom så. Eller med henne då. Men det ville ju inte Josef, för han hade liksom en standard. Han bara, nej, jag följer Guds ord först. Och då gick han från att vara ganska hög, tjoff, rätt ner igen, till ännu lägre än slav. Fängelse. Hur många hade liksom känt där att nu är det slut, nu ger jag upp allt, nu skitsamma vad jag gör. För liksom jag gjorde allt väl och liksom jag verkligen försökte, men ändå är jag här på botten igen. Jag hade nog gjort så. liksom. Men inte Josef. Han fortsatte att ha det här sättet att leva, oklanderligt. Han gjorde det han gjorde även i fängelset så väl att han fick se över de andra fångarna. Och det var en fånge där då som han träffade, som sen kom till farao, som kom ihåg Josef. Och en dag så var han rikets andra mäktigaste man. Tror den här tjänaren hade liksom kommit ihåg Josef om han hade haft en dålig attityd? Jo, han hade kommit ihåg honom som det, men han hade inte släppt fram honom till farao. Det tror jag inte. Så de här var till för lite så inspiration. Så vad är gemensamt för de här berättelserna? Jo, att alla levde på ett ödmjukt sätt, kan man säga. Oavsett situation, oavsett var de hamnade, oavsett vad de blev utsatta för. De levde oklanderligt på det sättet att det finns ingenting, jag kan inte läsa om någonting som de kunde anklaga dem för. Det fanns ingenting som de gjorde direkt fel, eller man ska säga. Och de här enkla människorna, Josef var en slav, Ester var en flicka bara som blev drottning. Hon var inte drottning, hon var inte född till det. Hon blev. För den hon var, det hon gjorde. Josef blev det han blev också för att han var den han var och gjorde det han gjorde. Och det slutade med att de räddade hela nationer. Enkla människor räddade hela nationer. Daniel, kungen där, befallde att alla skulle tillbe Daniels Gud. Ester räddade ett helt folk. Och Josef räddade hela Egypten när det skulle bli 7 år av hungersnöd. Finns det exempel på folk som inte litade på Gud och som inte höll en ödmjuk attityd? Ja, absolut. Annars skulle det varit en väldigt odynamisk bok det här. Mose tog saken i egna händer när han blev irriterad. Han fick inte komma in i det förlovade landet. Ska vi ta det ännu värre så kan vi säga Adam och Eva. De lyssnade mer på sig själva, vad de kände. De litade inte på Gud. Gud sa rör inte trädet och de bara,
Ja, men det jag vill, det gör jag nu. Grattis! det gick inte så bra där. Nej. Det finns 2 typer av oklanderlighet. 2 olika sätt att leva på ett sätt där ingen kan anklaga dig. Det finns med ödmjukhet och så finns det med stolthet. Det är 2 helt olika saker. Världen säger, varför behöver jag Gud? Jag är ju en god människa, jag har ju aldrig ljugit, jag dricker inte, jag stjäl inte. Du kan inte anklaga mig för någonting. Det är stolthet. På Guds sätt kan man säga ungefär. Jag är en god människa, jag gör det jag ska, jag ljuger inte, bla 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 bla. Allt det här som den andra människan också gör. Men jag litar mer på Gud än på mina egna tankar och mina egna känslor. Och jag låter han leda mig. Ingen av de här kanske gör hemska saker i våra ögon. Men det finns en skillnad. Går man med Gud finns det välsignelse. Då finns det kanske större möjligheter än vad man själv ser. Går man själv, ja då kommer du så långt du själv går. Tänk om Josef hade bara, nej, nu stänger jag ner och hatar alla. Då hade han varit där, Egypten, dead, borta. Så, det vet vi inte, men det kunde bli så. Eller om Ester bara, nej, jag tänker inte riskera mitt liv och gå in till kungen. Nej, jag känner inte för det, alltså jag lever bra här som drottning. Hela judiska folket borta. Så, vad säger då Bibeln om oklanderlighet? Hebreerbrevet 12 kan vi alla slå upp som har en bibel med sig. Tänkte göra en PowerPoint, men det är så här att tekniken tramsade med mig förra gången. Jag litar inte på den. Jag litar på Gud, men inte på tekniken. Så. Hebreerbrevet 12 och 14. Där står det så här. Sträva efter frid med alla och efter helgelse. Ty utan helgelse kommer ingen att se Herren. Aha, tänker ni? Ta lugnt, det kommer bli lite mer klart. Så sträva efter frid med alla. Tänk om alla kunde bara börja med det. Vilken mycket mer fridsam och trevlig planet det här hade varit att bo på. Om alla strävat efter att bara ha frid med varandra. Romarbrevet 12 får ni gärna slå upp också om ni vill. Jag har gjort sådana fusklappar så jag slår typ jättesnabbt på 5. Ja. Romarbrevet 12, 2-3 står det. Anpassa er inte efter den här världen, utan låt det förvandlas genom sinnets förnyelse, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Anpassa inte efter den här världen. När vi tänker rättighet, tänker Gud, jag är den som håller allt i min hand, du oroar dig inte. Det är 2 helt olika sätt att tänka. Går vi till vers 3 så kan man läsa, ha inte högre tankar om er själva än ni bör. Sen vad det bör är för något vet jag inte, men ha inte högre tankar om er själva, utan tänk förståndigt efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Det är alltså inte ens förståndigt att ha höga tankar om sig själv, eller högre tankar om sig själv. Det är ju bra, då vet vi det. Vad är Guds vilja? Antagligen det som är gott och fullkomligt, om vi läser den här versen. Jakob 1 och 21, för den som vill slå upp. Annars läser jag det. Lägg därför bort all orenhet och all ondska och ta ödmjukt emot ordet. Man kan stolt försöka ta emot ordet, men jag tror inte det går så bra. Men ödmjukt ta emot ordet. Gud, jag är inte så här uppe, utan jag är en människa. Jag vill höra vad du har att säga till mig. Lägg därför bort all orenhet och all ondska och ta ödmjukt emot ordet som är implanterat i era själar. Var ordets görare och inte bara dess hörare, annars bedrar ni er själva. Ordets görare, vad kan det innebära? Följ budorden, lev så som Bibeln säger.
I psalm 24, jag vill inte slå upp, står det: vem får gå upp till Herrens berg? Vem får träda in i hans helgedom? De som har oskyldiga händer och ett rent hjärta. De som inte vänder sin själ till lögn och svär falskt. Han ska få välsignelse från Herren och rättfärdighet av sin frälsnings Gud. Oskyldiga händer och rent hjärta. Det får man endast genom Gud, eller hur? Det ligger någonting i detta. Liksom, har ni försökt närma Gud i bön eller lovsång och varit liksom verkligen okej, nu ska jag be till Gud på mitt sätt, eller nu vill jag, du får komma hit, här är gränsen Gud, men inte längre. För att liksom, jag vill kunna tänka själv och jag vill liksom, eller bara komma till Gud. Gud, jag har bara jag liksom ger allt jag har, för jag har liksom inte, jag kan inte mer själv, eller jag har liksom misslyckats nu. Gud, kom och möt mig, för jag är bara en människa. Jag tror Gud svarar mycket mer på den. Jag är bara en människa. Det är inte så att Gud vill att man ska liksom vara en slav under hans vilja, utan det är han vill hjälpa oss, han vill vara där, han har skapat oss, han vet absolut bäst. Behöver vi Gud för att kunna leva oklanderligt? Ja, det tror jag. Bibeln säger att det är Gud som gör oss rättfärdiga. Och det var Gud som gav Josef nåd inför Potifar också. Det får vi inte glömma, det står där. Så Josef gjorde mycket, men det är Gud som ger nåd. Josef var också en gudsman, en som levde så oklanderligt som möjligt, som jag tolkade i Bibeln då. Och hans agerande öppnade upp för välsignelse för han själv och för ett helt folk. Det står att Gud hjälper oss i vår svaghet och allt vi behöver göra är att lita på honom. I Romarbrevet 8 står det: så hjälper också anden oss i vår svaghet. Ty vi vet inte vad vi ska be om, men Herren själv ber för oss, eller anden själv ber för oss med suckar utan ord. Han som utforskar hjärtan vet vad anden menar, eftersom anden ber för det heliga så som Gud vill. Och vi vet att för den som älskar Herren samverkar allt till det bästa, för de som är kallade efter hans beslut. I vers 31: vad kan vi nu säga om detta? Om Gud är för oss, vem kan vara emot oss? Vem kan anklaga Guds heliga? Det är Gud som frikänner. Anden hjälper oss i vår svaghet. Du behöver inte vara stark själv. Någonsin egentligen. Det är så ofta man glömmer det. Och vem kan vara emot oss? Om du gör det som är rätt, om du gör det som är enligt Guds ord, om du följer hans ord. Det står ingenstans att Gud kommer att lämna dig. Det står snarare tvärtom. Han är med dig. Det står till och med i psalm 91 att den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga, han säger: i Herren har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Med sina fjädrar ska han övertäcka dig, under hans vingar ska du finna din tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Om 1000 faller vid din sida, ja 10 000 vid din högra sida, så ska det inte drabba dig. Med egna ögon ska du få se de ogudaktiga få sitt straff. Det är så lätt att bara, nu tar jag här och där själv, jag ska straffa den här personen för den straffade mig. Och så bara fortsätter man i någon slags ond cirkel som aldrig tar slut. Istället för att bara stanna och bara, nej, jag litar på dig Gud. Den här människan har gjort fel mot mig, den här chefen ger mig inte det jag behöver, eller den här kompisen har verkligen gjort mig besviken. Istället för att attackera den. Man ska prata med människor. Man kan prata med människor och säga: det här gjorde mig ledsen. Men det finns två sätt att göra det på. Man kan komma på ett sätt som är väldigt aggressivt och anklagande. Eller så kan man komma med ödmjukhet. Jag är också människa. Det här funkar inte. Det står i Jakob: salig är den som håller ut i prövningen. Ty när han har bestått sitt prov ska han få livets krona, som Gud har lovat dem som älskar honom.
fantastiskt. Vi behöver aldrig oroa oss för någonting. Och det står bara massvis med typ belöningar om vi bara litar på Gud. Romarbrevet 13 får ni gärna slå upp, för det är en väldigt intressant bibelvers kan man säga i detta sammanhang. Romarbrevet 13, 1-2. Varje människa ska underordna sig den överhet hon har över sig. Okej, är det säkert någon som tänker? Ty det finns ingen överhet som inte är av Gud, och den som finns är insatt av honom. Den som sätter sig emot överheten står därför emot vad Gud har bestämt, och den som gör så drar domen över sig själva. Ja, men tänk om den chef jag har är jättehemsk. Ja, kanske. Potifars fru var inte särskilt trevlig. Men hon var ändå en överhet. Och sen, hur kul det var att följa henne, en helt annan sak. Och farao, som faktiskt Gud hjälpte genom Josef. Jag tror inte han var den mest gudaktiga människa. Till och med kallar sig farao och antagligen solens son och gudarna och allt möjligt de hade där. Det är inte särskilt gudaktigt eller bra kanske enligt Guds ord. Men Gud älskade dem ändå, han räddade dem ändå. Och det var inte upp till Josef att avgöra, nu är det jag som bestämmer här och nu är det jag som säger Potifar, det här funkar inte, det här är inte rätt. Utan han gjorde det han skulle, han tydde en dröm och sen var det farao som tog beslutet. Kanske där du är i din skola, din arbetsplats, om du är politiker, jag vet inte vad du gör. Där du är, det du gör, din attityd kan ha kanske mycket större påverkan än du själv förstår. Valet är upp till dig om du väljer att göra allting själv och lösa allting själv, eller säga Gud, hjälp mig lösa det här. Hjälp mig ta mig ur det här. Jag är kanske i ett fängelse, jag är kanske på botten på mitt jobb. Hjälp mig att ha ett hjärta som fortfarande behagar dig. Det stod att den som är oskyldiga händer och ett rent hjärta får komma in för Gud. Hela tabernaklet byggde på detta att prästen grenar sig och sånt. Varför? Du kan inte ens komma in för Gud hur som helst. Du kan med nåd. Men tänk om vi skulle börja testa det här. Försöka leva så oklanderligt som möjligt. Tänk vilka välsignelser det har öppnat upp för dels dig själv. Alla älskade Ester. Inte bara för att hon var fin och vacker. Jag tror det var någonting i hennes natur också. Någonting behagligt. Men klart, alla dessa bibelord är ju meningslösa. Som jag säger, om man inte litar på Gud. Och ett sätt att visa att man faktiskt gör det, att man litar på Gud, är att lägga hela sitt liv i hans händer. Det innebär inte att man ger upp sin hjärna. Det innebär inte att man ger upp sin intelligens på något sätt. Eller sina handlingar till 100% på det sättet. Allting du gör, det är fortfarande du som utför det. Det är fortfarande du som tänker. Men skillnaden är att man låter Gud vara med och forma ens liv. Och det är ens val och hjälp. Och liksom är där och bara ber han om råd, ber han om hjälp. Håller sig ödmjuk. Inte slaviskt. Jag kan ingenting. Gud, jag vill kunna göra det här. Hjälp mig. Utan Gud, att leva oklanderligt då blir man stolt. Men då missar man så mycket. Man missar, tror jag, så mycket av Guds välsignelser. Tänk om Josef och Ester hade varit stolta. Gud är en Gud som är kärleksfull och full med nåd. Egypten var som sagt inget gudfruktigt folk, men Gud räddade dem ändå. Det står i Johannes 3:16 som många av er kan, att ty så älskade Gud världen att han sände sin enfödde son, för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Inte ens Gud vill döma världen. Man kan läsa om i Mosebok hur han tyckte det var jobbigt.
Han liksom vill inte, men ibland behövdes det. Vi som inte förtjänar någon nåd alls, kan man tycka, skickade Gud sin egen son att dö för. Hur kan ditt sätt att leva påverka någon annan? Hur kan ditt sätt att leva ha en impact? Vad heter det? En påverkan? Som en typ slags ringa på vattnet-effekt på människor runt omkring dig? Det vet du inte. Vad kan bli skillnaden om du väljer att faktiskt gå ut och gå förbi den här gränsen och att det är jobbigt? Och jag kan inte så mycket, men Gud är där. Och att, nej, jag stänger in mig och håller mig stolt och nu... Testa. Testa skillnaden. Testa inte vara stolt, men testa vara ödmjuk. Tänk, allting du gör, allt från att bemöta någon vänligt, till och med världen säger det. Jag lyssnade på en föreläsning om ditt personliga varumärke. Hon hette inte så, hon pratade om det. Jätteintressant. Inte alls kristen eller någonting. Och hon sa, var vänlig mot alla du möter. Du har ingen aning vem den personen är eller vad den har för betydelse i ditt liv. En människa som inte ens känner Gud har förstått det. Borde inte vi göra det då också? Tänk allt du gör. Allt från att diska kaffekoppen på jobbet åt någon annan, eller sköter dig hemma, eller i skolan, eller pratar med någon. Gör det så bra du bara kan och låt Gud ta hand om alla orättvisor. Det står i Bibeln att hämnden är min, säger Herren. Man behövs inte hämnas själv. Du ska inte hämnas och inte hysa agg mot någon av ditt folk, utan du ska älska din nästa så som dig själv, säger Herren. Till sist, ödmjukhet tillsammans med oklanderlighet tror jag kan öppna upp mycket större dörrar och möjligheter än du själv vet. Och stolthet och ett klanderligt liv där någon kan faktiskt anklaga dig för någonting kan faktiskt kanske stänga mycket mer än du själv ser eller förstår. Tack. Ta mig till